Hej och välkomna till Botaniskt. Jag heter Olle Lindestad, jag är masterstudent i biologi och praktikant på Lunds universitets botaniska trädgård. I den här serien kommer jag med hjälp av botaniska trädgårdens material och samlingar att ge er en liten inblick i det stora ämnet botanik. Vi kommer att titta in hos trädgårdens många olika invånare och lyfta på skynket till växternas spännande och lite märkliga liv. Till att börja med tänkte jag att vi skulle ta och bekanta oss lite grann med trädgården, men som ni ser så har vintern inte riktigt släppt sitt grepp om landet ännu och här ute händer det inte så väldigt mycket. I växthusen bakom mig däremot, där är det livat. Totalt odlar Botan 7000 växtarter och 2000 av dem finns i växthusen. Växthusen byggdes under sent 1800-tal och består av 9 avdelningar. Klimatet här i växthusen regleras noggrant, men det följer också årstidernas växlingar, så att vad man får se beror lite grann på när man kommer hit, vad som blommar och bär frukt och så vidare. Här inne i palmhuset, här är det tropiskt klimat, mellan 22 och 28 grader och luftfuktigheten ligger på 70%. Jag kan säga att det känns. Palmhuset är ett av växthusens mest anrika avdelningar och det innehåller en del exemplar som har varit med ända sedan det begav sig. Den här skruvpalmen till exempel är över 140 år gammal. Det här, det är faktiskt ett kakaoträd. Det man gör kakao av, det är fröna inuti de här frukterna som man jäser och sedan torkar och rensar och rostar. Det blir kakao. Och sen blir det choklad. Intill palmhuset finns ett annat tropiskt växthus med lite svalare klimat, Victoriahuset. Vid den här tiden på året så är dammen bakom mig tyvärr torrlagd, men lite senare på våren kommer det här växa Victorian, jättenekrosen, med blad som kan bli 2 meter. Blomningen hos jättenekrosen som sker i maj-juni, den är ganska speciell. Blomman som är halvmeter stor, den blommar bara ett par dagar och sen så dras den ner under vattnet. För det är där fröna ska utvecklas. I Victoriahuset växer det många viktiga tropiska kulturväxter. Här är till exempel en bananplanta. Här finns även lite djur, en Madagaskar-gecko och den här pilgiftsgrodan som är betydligt svårare att få syn på. Kryddpepparhuset heter nästa tropiska avdelning och denna namn efter det här, kryddpepparträdet, det är inte egentligen en pepparväxt, den tillhör familjen myrtenväxter. Artepitetet här, dioika, det är lite kul, det betyder att den är skildkönad, så att den har separata han- och honväxter. Fast vi vet inte riktigt om det här är en hon eller en hane, för att så vitt vi vet så har den aldrig blommat och då kan man inte avgöra. Det får vara en hänpeppar så länge. Växter är kanske generellt inte kända för sina snabba reaktioner, men den här mimosan, eller sensitivan som den också kallas, den är faktiskt ett undantag. Kolla här bara. Hur gör den det här? Ja, det är inte så att den har muskler i bladen eller någonting, utan den reglerar trycket i bladskaften här. Med pumpa in eller ut vatten. Så slår de igen. Så här ser faktiskt vild banan ut. Den är inte så jättelik vad vi är vana vid. Strax bortom vildbananen växer monsteran. Monsteran kommer ursprungligen från Centralamerika. De har jättestora bladen här. De har hål mitt i bladskivan här, naturligt. Det ska vara så. Alltså det är till för att vattnet ska kunna rinna igenom där om det regnar och blåser väldigt hårt så att bladen inte ska gå sönder. Det kanske är lite växtvärldens motsvarighet till såna här färdigtrasade jeans, eller vad tror ni? Orkidéhuset! Här finns orkidéer. I tropiken är det väldigt vanligt att orkidéer växer som epifyter, alltså att de sitter fast på andra växter. Inte som parasiter, utan bara som med lite klänga, helt enkelt. Då kan man odla dem så här på barkbitar. På andra sidan orkidéhuset hittar vi en av världens få ätliga orkidéer, nämligen vanilj. Vanilj har också den egenheten att den har otroligt små frön, bland de minsta man kan hitta i växtvärlden. Det här är inte en orkidé, men det är en epifyt. Den kallas för spansk mossa, tyvärr, för den är varken spansk eller en mossa. Den är en ananasväxt och den kommer från Karibien. Kunna som skägg. Skäggväxt. Oj. Så där får man säkert inte göra. Längst ut i ändan av växthusen ligger 2 svalare avdelningar. Den ena är orangeriet som från början byggdes för att övervintra apelsinträd och andra frostkänsliga växter. Luften här inne är ganska torr och ligger på runt 15 grader just nu. Det finns ganska mycket skojiga, ståtliga träd här inne. Här har vi till exempel en australiensisk araucaria. Den går hela vägen upp till taket. Det här är en japansk mispel som har den egenheten att den blommar på hösten men bär frukt på våren. Tillhör familjen rosväxter, precis som äppelträd och rosor också. Här har vi en trädtomat och... Ja, mycket riktigt. Där sitter det tomater. Det går alldeles utmärkt att äta, sägs vara lite bäskare än vanlig tomat. Det västra lite svalare växthuset var också ett orangeri från början, men numera kallas det Agatishuset efter Agatisen, även känd som Kauri.
Kauriträd växer vilt i Oceanien och på Stilla havsöarna. Kauriträd är väldigt resliga och stammen är nästan fri från grenar. Dessutom är stammen naturligt impregnerad med kåda och därför så byggde man ofta skeppsmaster av de här förr i tiden. Här står det en hink med papyrus. Ja, det var det här som egyptierna gjorde sitt papper av alltså. Man tar de här skälkarna och så skär man upp dem i skivor och så lägger man dem korsvis här och så bankar man på dem och så får man papper. Om man är egyptier för länge sedan. I ormbunkshuset finns det ormbunkar av olika sorter och storlekar, men också olika kallhusväxter. Vegetationen här inne kanske ser ganska exotisk ut, men ormbunkar tycker om att ha det ganska svalt och skuggigt, så därför är det inte lika varmt här inne som i de tropiska växthusen. Här inne i Medelhavshuset råder det medelhavsklimat, det vill säga svala vintrar, heta somrar och ganska stor variation mellan dag och natt. Här inne lever många växter som är viktiga i vår matkultur, till exempel citron, kaffe här borta. Jag tycker det luktar kaffe om hela växten, jag vet inte om det bara är jag. Här finns även en stor och varierad samling köttätande växter. Alla har de det gemensamt att de lever där det finns väldigt lite kväve i marken, så att det här att äta insekter är lite som ett kosttillskott för att få till kväve. Sist av allt kommer vi då till kaktushuset. Det här är botanens ökenavdelning med stor dygns- och årsvariation och upp till 30 grader när det är som varmast. Här bor växter som har specialiserat sig på bo där det är torrt och kargt och många av dem har ganska konstiga former. Till exempel den här flaskliljan. Ganska tjock längst ner och väldigt smal längst upp. Men kaktusarna då? Var kommer de ifrån och varför ser de ut som de gör och hur fungerar de? Det ska vi verkligen gräva ner oss i nästa veckas avsnitt. Vi ses då!